Då ska vi se. Då har vi en liten överraskning. Eller hur? Jag ser. Är ni nyfikna? Ja. Evelina och jag som är äldst tänkte jag skulle få läsa en grej. Är ni med? Mm. Vem har gjort det här? Nu ska du läsa. Grattis. Ni ska bli 8. Va? Vad är det för något? Ella. Vad står det på den då? Nummer 6. Alex, förstår du? Nummer 6. Vad är nummer 6 skogor då? Men, vänta lite nu. Vad var det som kom hända här egentligen? Jag vet! Ja, vad hörde du då? Att vi kanske ska få ett till barn. Ett barn till? Och så ska vi få ett barn. Men får du få ett barn till? Vad är det som har hänt? Om vi ska få ett barn till? Vi kanske har pussat och ska få mer barn. Nej, jag och pappa pussas inte. Nu är jag nästan generad här. Är det bebis här? Ja, Felicia hade ju rätt. Ska vi få en till bebis? Ska vi få en till bebis? En bebis i magen är det. Det är ju därför jag har varit inne på toan och spytt så mycket. Så ni har ju haft rätt. Och det är ju därför mamma har sprutit det. Och det är därför jag har varit hos doktorn så mycket. Och vet du vad? Det är en överraskning till. När vi kommer skära i tårtan så kommer den antingen vara blå eller rosa. Beroende på om det blir en flicka eller pojk. Det vet inte jag och pappa heller. Mamma är grön! Så jag och pappa vet inte heller. Jag hoppas det blir en flicka till. Ska vi bara skära? Håll tummarna på att det blir tjej. Ska jag inte bo här? Och så får han söka färg det. Så får vi se om han kan färg det. Gå. Men du ska inte se här. Ska skära själv. Pappa får inte se. Bopo ska skära i tårtan helt ensam nu. Pappa, gå bort. Gå bort. Så talar du om för mamma och pappa vilken färg vi är inne i tårtan. Nu är du tyst, Alex. Tyst, Alex. Nu är du helt tyst, för det är Bobbo som får skära i tårtan. Det är kille, va? Vänta. Inte säga någonting. Inte säga något. Nu svimmar jag snart. Bobbo. Vad är det för färg i tårtan? Rosa. Men du skulle inte säga något. Alex. Ja, jag kollar sig med doktorn.